Hej yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är lördag och det är dags för en tvärfet hide and seek igen. Nuki och grabbarna, de har byggt ett ICA Maxi hide and seek. Och den här ska vara riktigt bra, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång nu, tumma upp videon. Här nere någonstans kan ni klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Använd Kevster under Support Creator, det är skitviktigt, det kostar ingenting och det är gratis. Och glöm inte att kolla in min nya Kevster-merch. Det har kommit massa ny merch, massa olika motiv och alla storlekar, så gå in och kolla in det. De ska gömma sig här på en minut typ. Och sen så ska vi se vad som händer, så att vi kör. 40 sekunder allihopa, sen kommer jag och jag hittar Darre först, för jag vet var hon sitter. Nej. Darre, det luktar ganushi, det är Darre. Darre. Jag kommer inte hitta direkt. 25 sekunder, sen kommer guden på hide and seek, den som har gjort mest hide and seek på hela YouTube. Den som gjorde den första hide and seek i hela världen på YouTube, det är jag. Det ska, ja, det var det. Jag var först på creative. Först. Ja, 100%. Ja. Först på YouTube. Nu kommer jag och nu är det där och tyst. Jag kan inte upp mig, är så. Va? Så. Nu är vi tysta. Jusgård Kevster, det hörde ni. Oh. Vilken är er favoritbutik? Ica eller Coop eller Netto eller Lidl eller någon annan jävla skräpbutik? Inte Cityglass bara. Hallå? Oh. Hallå? Är det du där? Det luktar skit. Nej. Hittat! Nej, okej. Den här banan är nice. Är det här man spelar fotboll grej? Okej, fotboll. Nej, men vad fan. Nej, det var ingen heller. All right, okej. Sitter någon här? Hitta! Nej, vad fan. Okej. Där satt ingen. Ofta jag har inte hittat någon än. Det brukar inte ta så här lång tid. Lagerutrymme. Okej. YouTube, lagerutrymme. Sitter någon där uppe eller? Nej, va? Det där borde varit hit. Hit, okej. Jag hade någon. Någon steppade, fuskis. Kan man ens komma upp dit? Hur fan ska jag komma upp dit? Shreeman, nej, YouTube. Haha! Reglax, hittad, YouTube, nummer ett. Ni kan kalla mig för hide and seek guden, okej? Darre sitter på dass, jag kollar det. Hon sitter för alltid på dass. Och jag lovar att det är en dörr där bakom. Det där är... Death cookies, det var, du har fan byggt banan och du har så dåligt gömställe. Alltså skäms. Här är en jävla tunna. Oj. Nämen. Jag känner mig som de här. Vad fan heter den här svenska serien? Han... Oj. Nuki, jag tror ditt hus är sönder, kompis. Min hjärna är lite... Oh, jävlar! Så här får det inte se ut. Det där är inte tillåten luftkonditionering. Okej. Okay. Och här tar det slut. Det där var inte bra luftflöde i YouTube. Nuki, vad hände där då? Ja, jag vet inte. Nej. YouTube, jag vet inte. Nuki, han det är snart dags att byta ut han. Han börjar bli för trött i huvudet. Det här är en jävla dörr! I toadasset, en dörr! Halloj! Är det här inne där det sitter eller? Nej, julmust! Lukas snygg! Jag hittade, jag är ett så jävla kung alltså. Det borde varit en dörr där med, Nuki. Det där var dåligt av dig. Hur fan hittade du dit? Var du så jävla skitnöd, Lukas? Ja, jag förstår. Jag fattar. Okej. Nu kör vi mer. Vi har hittat några stycken nu. Vi har bara kört i 2 minuter. Här sitter någon som är sugen på bada. Nej, sorry. Efter, du är blind. Nej, jag är absolut inte blind. Nej, det gjorde... Oj. Kan man ens hoppa in här, Nuki? Ja. Den här banan ser... Oj, vad fan är det här för jävla maze? Vem har byggt det här? Det här är inte Maze Runner, det här är ICA Maxi, okej? Hitta! Okej. Här sitter Darre, jag svär. Det luktar ganoush här. Darre ganoush! Hitta! Nej, vad fan. Satte någon där? Nej. Vad är det här för konstigt? Så här ser det inte ut, eller? Och där. Har du någon gång varit uppe i taket på ICA Maxi? Ja, det ser fan inte ut så här, eller vad? Jo. Hitta! Nej, jag hittar inte. Vad fan? Ej, det här är en stängd butik. Jag kan baxa kläder. Hitta... Nej, men vad fan sitter alla? Hitta 3! YouTube! Vad är det här? Åh, här sitter Darre!
Darres merch. Va? Man kunde sitta i den? Ja. Varför då? YouTube! Har ni köpt merch eller? Darre har köpt merch, ska ni veta. Darres merch. Darres merch var fan dyr, alltså. Det står 0 kronor i stämmet. Ja. Nu är jag lite fundersam här, Nuki. Hur fan ska jag komma ut? Tillbaka genom hålet då. Mm. Kan det ens gå? Det går inte ens hoppa upp där eller? Jo. Nej, wow. Ah, ja, det är lugnt, det är lugnt. Ni kan kalla mig för parkourster. Inga dimmor. Här kommer jag. Okej, vi har hittat 3 stycken. Alltså, jag trodde det skulle gå smidigare faktiskt. De gör sån här lager. Där sitter nog bland bananerna, tror jag. Där är det. Ingen darre här. Okej. Ingen darre där, YouTube. Nej. Här, det är klart att darre sitter inne bland tovarullarna. Hittan! Jag visste att hon satt där. Hon försökte luras med mig. Inga dimmor, sämsta gömstället. 4 stycken hittade YouTube, vet ni? Här. Nej. Hur fan hittar alla så bra gömställen? Jag fattar inte det. Du missade mig förut. Nej, nu är vi tysta. Nu får vi inte ge ledtrådar än. Här sitter någon. Nej! Vad fan är det för konstig jävla disk? Banondisken, här borde Darre suttit. Nej, var sitter de? YouTube! Har ni sett någon? Helvete. Men hur kan jag bara hitta så lite? Hur fan kan ni varit så bra på att gömma er? Har ni fuskat eller? Nej, du är blind. Wow. Wow. Då är det... Men vad fan, hur jävla stor är banan då ifall jag har missat? Det här är min sida, alla cash. Cash. Helvete, vad fan ska han köpa? Helt sjukt. Sjukast jag sett. Vad fan är det? Pappa Bisana, tack för din sub. Jag svarar strax. Nu ska vi... Här hit. Nej, här hit. Nej, men vad fan? Här sitter någon. Här luktar det odåd. Säger man så? Odåd eller oråd? Nej, men... Vad har du gjort med den här banan, Nuki? Vad fan sitter alla? What the fuck? Kolla mig inte stället 2 gånger. Men jag är ju för fan vatt här. Eller? Har ni... YouTube, ni lär inte ha sett någon heller. Om inte jag har sett någon, då har fattat ni sett någon. Sitt alla... Ej. Jag hoppas ingen sitter ute på taket och fuskar där det hade buggat. Det får man inte göra. Det går inte. Då har ni fuckat ju. Ja. Det är någon som gör det. Fan är det här? Konsum. Jag är inte hungrig. Vad fan? Här. Nej, men vad fan sitter... Ja, men wow. Det här är nog... Varför hittar jag ingen? WC. Det kanske inte är så bra på den. Jo, det är klart jag. Här sitter någon jävla pucko. Villekung, alltså. Du tror inte jag ser dig, alltså. Jag är toalettrullemannen, okej? Okay? Okej, okay, men finns det några sådana här hoppa-in-grejer, eller? Det finns en. En. YouTube! Nu har vi kört i 5 minuter. Typ, ish. Jag vet inte var de sitter. Vad fan? Hallå eller? Nej. Fisk? Nej, det jag tror var där. Va? Här! Jag hittade det. Här. Oj. Show parkour. Ingen sitter ju på parkouren i alla fall. Hej! Hej! Tjenare Kevster! Vad vill du ha? Hej! Today boat! Hur fan hittar du det där stället? Alltså, detta är Nuki sån grej. Det är hans grej, alltså. Jag svarar strax. Oj! Vi har hittat 6 stycken. Det är 8 stycken kvar. Var sitter de? Darra hade ju sämsta gömstället. Är det någon som sitter i en tårta, eller? Oj! Nej, men vad fan? Nej. YouTube, den här var fan riktigt svår alltså. Jävla Ica Maxi. De har så dåligt priser på kebab alltså, det gillar vi inte. Alltså. Vad fan? Hello everybody's. Han har byggt så här hemlisar. Är det många hemlisar, Nuki? Ja, det finns en del. Hahaha!
Ja, jag bara kolla om det funkar. Hugo! Du kan kalla mig för Dare Kevster. Kevster Dare. Jajamän. Vänta nu, är det någon som sitter här i det här lömska lilla stället? Är det någon som är i det här lömska stället i förrådet, eller? Kanske. Är du det? Tyckte det luktar skit? Okej, vänta. Nej, okej, det var ingen där. Jag drog värsta snepikan, alltså ni kan kalla mig för snepikster, det är jag. Det känns ju som att det sitter någon där uppe, men nej. Jag dör, fusk. Men aj. Vad är det HNS? Det är fan Ica Maxi, alltså. Men det är något som osar katt. Det ordet har ni aldrig, det ordet känner ni inte igen. Osar katt. Robin! Jag tyckte det luktade skit, Robin. Jag sa ju det. Osar katt, sa de i den här barnkasinot-grejen. Osar katt. Bara, men fan ska fatta coola ord. Jaha! Sex personer till. Var sitter ni? Darre hittade vi sen. Har du så dåligt? Har du sämst ställe? Jag tror det. För jag, det var det första stället jag såg när jag gick ut. Konsum. Har jag varit nära någon på riktigt? Alltså här, riktigt nära någon, eller? Ja. Så nära! Åh jävla, är det någon som är i soptunnan eller? Nej. Det är din plats ju, ingen tar den. Oj, nej det är sant, det är min plats. YouTube! Har ni sett någon? Bara kolla läget. Här uppe har ju vatt, okej, lyssna nu, är jag nära någon nu? Hallå? Nej. Lite skjuter ingen har det. Du har väl hört det eller? Hallå, hallå. Nära skjuter ingen. Nej, du är turklare, du vet inte sånt. Nära. Det heter nära skjuter ingen har det. Nej men det vet jag väl. Alltså, ni tror på riktigt att jag är född igår. Alltså känner ni, alltså Robin, ironi, det måste vi lära dig kompis. Ironi. Fan, känner du till henne Robin? Saga Norén. Robin? Nej. Saga Norén? Nej. Vet du inte vem det är? Nej. Det är från Bron, eller? Det är hon från Bron som inte kan ironi. Okej, vänta lite nu. Vad fan är det här för jävla dyra grejer ni gjort, Njuki? YouTube! Nu får ni hjälpa mig. Nu vill jag att ni kommenterar. Är bananer gott? Ja eller nej? Usch. Här är ballongen. Hej. Ja, bananer alltså. Men är det någon som sitter? Alltså det här är skitsvårt. Jag blir så förbannad. Här uppe kan man inte hoppa det, nej. Det här rummet måste ju ändå vara clearat. Okej, clear. Soptunna är clear. Här är clear. Här är clear. Skethuset är clear. Där satt ju Lukas. Lukas, fan. Skethuset. Hej, där är en till dörr! Vad fan är det här då? De har inte ens byggt färdigt det här fuskbygget. Kolla! Vad är det här för jävla fuskbygge? Man kommer ju ingenstans i ditt fuskbygge! Det där var det sjukaste fuskbygget jag sett alltså. Jag är live imorgon. Jajamensan. Haha, mojo visse! Ja, det sitter till! Peppiliod, jävlar! Jag kände det på mig alltså, jag bara luktade noobs. Jaja. Tre, om vi fan skulle... Men lyssna nu, jag visste inte att man kunde sitta i sån och gömma sig. Herregud. Vilka är det som lever nu, YouTube? Chatt, ni. Säg nicken. Nuki. Valner och KZR... Vem är KZR-kingen? King Jeppen. King Jeppen! Garva lite då, Jeppe. Tänk på bananer. Okej, Jeppen fuskar ju, det kan vi konstatera. Nuki har ju byggt banan YouTube. Nu får ni säga när det är varmt då. Lite ledtrådar, sen kör vi en runda med prop också. Proppedoodle. Okej, ja. Är det varmt? Jag kan säga köket. Nej. Sitter du i en jävla hamburgare eller? Är du en hamburgare? Räkrulle? Varför såg du en räkrulle där? Det var konstigt. Köket?
Fan vad de har lagt till mycket grejer. Ingen i tavlan. Jag sitter på andra sidan. Friteras du eller? Nej. Vad fan? Jag till Specsavers. Men vad fan? Vadå kök? Nu är jag förbannad. Sitter du där uppe alltså? Men vad fan är Daredevil? Det går det. Köket? Bra. Vad fan är det bra är det? Är bra är det? Brälla. Men alltså din jävla fisk jävel. Ska jag göra något där eller nej? Här är du inte. Pressbyrå. Dvärg edition. Är jag nära eller? Ja, mig är du nära väl. Är jag det? Han fuskar YouTube alltid när vi spelar alltså. Alltid. Nu är jag fortfarande. Hej. Oj. Hallå, där inne skulle darre suttit. Man kan inte ens hoppa in där för fan. Vad är det för gömställe? Jo, man kan hoppa in. Jo, det kan man. Nej, det kan man inte. Kolla här. Jo. Nej, nu. Men det är inte så. Nej, du fan du då? Jag kan hoppa högt. Vi kan hoppa in där vid. Det går ju för fan inte. Jo. YouTube! Du är dålig på parkour. Det är jag inte hoppa. Han har korta ben, det är det som är problemet. Ja, har du sett där? Det är så jävla taniga ben. Man kan tro att killen tränar fotboll, fan. Nej, okej. Okay. Nu får ni säga till när det är varmt. YouTube, jag är sämst. Det är pissvarmt. Är det pissvarmt till och med? Det var snuskigt, ja. Hallå. Det är YouTube-video. Nu får du fan tänka på vad du säger. Pissvarmt. Vad fan sitter du då? Du sitter i någon sån här gömställe, eller? Jo. Vad fan, jag har ju kollat allting. Sitter du i fisken? Nej. Vad fan är du då? Är det varmt? Ja, köket är varmt. Men jag har ju vatt i köket. Är du en pajävel? Du vet. Fan. Är du jävla räkrull eller? Nej. Ingenting går ju att söka. Hur fan skulle jag hitta det ifall det inte är uppenbart? Nu får du ge mig ledtråd. Det är rätt uppenbart. Det är ett gömställe som är rätt så öppet. Men du ser det inte för att du har dålig syn. Nej. Säg inte att jag har dålig syn. Vad fan? YouTube, vadå? Helt. Du har ju kollat räkrulle. Nej, nu får du ge en till ledtråd, annars blir jag förbannad. Vill du ha dö på mig eller? Ja, jag vill ha dö på dig gånger 10, kom igen nu. Okej då, jag vet inte, fågel säger jag. Men jag har ju redan vatt upp och kollat läget ju. Vadå fågel? En annan gång upp eller någonting. Skulle vara till Specsavers. Är du där uppe din jävla get? Men det, hur fan, det där hoppet går inte att klara. Men, ej! Hoppa då! Hopp! Parkourster. Här är ingen heller. Nej, parkour. Det är ju ingen där. Nuki, vad fan är du? Vad fan är du? YouTube! Nu får du fan säga, det är ju ingen här. Nu får du... Åh! Oh, det där var ju så här, det var ju synvillefusk, det är inte okej. Okay. Alright, vilka är det som är kvar nu då? Jag. Valner är kvar, och King Jeppen. Jeppen, sitter du på dass eller? Jeppe? Nej, det gör han. Det gör jag inte. Varför satt ingen här uppe då, jävla fegisar? Där är den alltså. Ja, det hittar jag, för jag är gud. Men okej, okay, men det var ingen där. Om jag skulle hitta den skulle jag gömma den här, men... Nu får du ge mig ledtråd allihopa. Vad ska jag säga? Vänta. En tunnel. Det hjälper inte så mycket. Men... Tunnel? Kläder och tunnel. YouTube! Tunnel finns ju den här tunneln. Vänta lite nu. Säg inte, om Valner fuskar, då får ni kommentera att Val... Att Valner är noob. För det här är enda tunneln som finns. Sitter du ute på taket eller? Vänt. Det där är ju väntsystem. Oh, ursäkta då, herr vänten. Ursäkta. Jag vet inte så. Vad fan är vår tunnel? Ja, och vad sa du? Du sa kläder.
En hemlig tunnel, hur fan ska jag veta vad den är om den är hemlig? Har du tänkt på det? Ja, fan. Här gjorde jag något innan ju. Hur fan gjorde jag här? Nej, den här är inte ens en jävla fuskbygg. Han är en jävla fuskbyggare. Nu kan han ha blivit fuskbyggare på 2 veckor. Nu okej, det är inte okej. Arja snickaren kommer för... Nej, men nej. Arja snickaren kommer för Nukis Fortnite-byggen. Det går inte alltså. Oh. Hur fan kom vi upp till den här jävla labyrinten i taket, YouTube då? Har ni sett dem? Jag minns inte, var det där inne eller? Kläder. Aj, alltså det var så jobbiga hopp. Okej, spring. Har du hört den här? Run. Har du hört den? Ja, det har ni. Ja. Här är kläder. Jag får hey, you mother trucker. Nej. Det här är bara det här. Du ljuger. You're a liar. Vänta lite nu, paus nu. Är du här? Jag säger ingenting. Hej! Jag ringer Mossan. Mossan! Mossan! Är du den jävla tavla eller? Nej. Nej! Nej! Din jävla jävel! Nej! YouTube, jag såg han alltså. Valner, grattis. Men nu får du ge mig ledtråd. Mitten är affären typ. Wow. Tror du att du är cool eller? Han tror han är cool. Nej, vad fan ska jag? Hallå eller? Vart fan är det? Jag vet inte var han sitter, YouTube. Nu får ni kommentera så här. Jag gillar det här. Vi kommer köra en runda med prop hunt med. Jag kommer ut eller? Nej. Jaha. Nej, man kör en prop hunt måste man gömma sig så här normalt. Jag kommer berätta det när jag har kommit på vad man ska köra för grej. Prop! Jag svär att han sitter där, Valner. Kolla här. Nej. Valner! Ja. Är det varmt eller? Vänta, jag måste kolla streamen. Jag hör inte det. Hej, Kevs är vlogg. Jag menar du att jag har sådär snyggt år? Du vet att jag är flint va? Jag har inte så mycket hår. Det här typ i mitten finns ett bord. Där är det någonstans. Men jag har ju tittat där för fan. Du fuskar ju. Nej. Du är fuskis. Tårtor. Det är klart du sitter vid tårtor. Det kan jag. Ja. Nej, du är borta nu. Du är borta. Vi ska mötera Valner Grym. Wow. Hallå. Tack för att du tittade färdigt på hela videon. Glöm inte nu. Prenumerera på mig här uppe. Kolla in Kevs. Spela där uppe och se 2 andra videos där. Det är min dotters huvud ni ser. Gör det så ses vi.